han får oss. Kiss from a Rose från Batman Forever. Varsågod, Anders. Ludde. Jag gav dig ett smeknamn. Ludde, tjena. Sen kände dig. Det här är absolut en skit. Den är jättesvår att sjunga, den här låten. Sila har ju en brutalt bra teknik och dessutom så här extremt stark röst. Och här kommer du som inte är i toppform och ska försöka mäta dig med honom. Och du är ungefär som du jagade en leopard. Det är garanterat en förlust. Men jag måste säga en sak. Men vänta ett tag. Jag måste säga en sak, att jag hoppas att det finns fler kvinnor ute som Laila som gillar det så mycket, som kan spendera några kronor på att få se mer utav dig, för det vill jag även jag. Så jag röstar precis på dig. Tack så mycket. Ludvig, det här läget vi gör vänder oss tv-publiken också, tror jag. I alla fall talar jag för min egen räkning här. Du har tagit en riktigt stor risk ikväll. Du har lämnat hela det Bon Jovi-karaoke-tramset bakom dig. Fram kliver en skitsnygg 21-årig kille med en fantastisk röst. Du slår de andra killarna i tävlingen just nu med hästlängder. Det här är en otroligt svår låt du sjunger ikväll. Och du sätter den. Jag är djupt imponerad. Och jag hoppas att de som röstar ute fattar vilken talang vi har i dig i den här tävlingen. Vi behöver dig kvar. Jag är ju i chocktillstånd, Alexander. Vad glad jag blir. Och jag är lite sur på dig, för jag tycker du snackar skit. Ja, jag tycker du sjunger den här skitbra. Om man tänker på att du har hostat blod tidigare i veckan, så har du grymt gjort. Så det är lite taskigt att jämföra med Sil när man sitter och hostar blod. Sen är jag så glad att du har lämnat 80-talsträsket. Superglad för det. Det enda jag skulle ge dig lite kritik på, det är att öva in passionen, för det kändes inte. Du måste lära dig känna passionen i låten och förmedla det med blick och i ditt scenspråk. Då har du chansen att kunna vinna den här tävlingen.